Absolut. Välkomna i alla fall. Vi hade ju en... Oj, nu försvann rubriken här. Ja, min drömbeställare var det. Men vi hade ju ett annat tema här om drömarkitekten. Och tanken med den här punkten var ju lite grann att skapa en dialog tillsammans med våra byggherrar. Jessica Ernst heter jag från Arkitema i Sverige. Och det är ju så att vi har ett enormt högtryck på vår bransch. Och alla vi, både våra byggherrar och vi arkitekter och alla aktörer, är otroligt pressade. Så det är väldigt högtryck. Och där har vi ju redan tidigare idag hört om den här vikten av att förstå byggherren. Hur viktigt det är att vi har en bra dialog. För det är så otroligt mycket som sker i den dialogen som avgör hur resultatet faktiskt blir. Vi har också en vice versa då. Hur är en drömbeställare, tänkte vi. Så vi har ju en liten hemsida där. Så om ni vill så kan ni under tiden här gå in på den här hemsidan och ange den här koden, så kommer ni få några frågor som ni kan fylla i, så kan vi presentera resultatet av en, även en drömbeställare som vi tar på slutet sen när vi har haft våran dialog här. Jag startar nu så kan ni se vad som händer när jag skickar in det här, så upp. Ja. Så, vi kanske kan påminna det om under tiden också när det kommer in folk, att de också vet om det sen, tänkte jag. Så det är så min drömbeställare. Rik. Oj, ja men det är bra. Toppen. Vi har då också gjort så att inför den här punkten så har vi ju skickat ut en enkät till våra beställare som de har fått fylla i, som vi kommer att presentera. Vi har också bjudit in 4 beställare som vi kommer också få presentera det här snart. Och den här länken kommer hålla igång under tiden. Så att jag lämnar över till Håkan Sandhagen som är vår affärsområdeschef för inom utbildningsprojekt, men också segmentschef. Mm. Så du får ta över, det är du som har anordnat den här punkten. Okej, okay. Nu ser ni, nu händer det saker här. Men nu går jag över till någonting annat här. För som sagt... Vi är ett ganska stort nordiskt eller skandinaviskt arkitektkontor, och det är ett kontor som, när man blir så stora så har man en massa strategier och idéer, och man vill ju göra någonting. Och vi har ju en idé om vad våra beställare vill ha. Och så genom misslyckanden och lyckanden så finns det ju en god poäng i att fråga istället för att bara tro. Men hur, och därför så nu kör vi vidare här. Som sagt så har vi fått 4 från beställarna, och vi har faktiskt en in-house som har varit på alla sidor, både arkitekt och beställarsidan. Så det är väldigt kloka människor som vi får höra här. Men som sagt, det citat som satte igång i mina tankar, det var när min gamla chef skulle förklara varför ett projekt gick totalt åt pipan. Så sa han, men om det bara hade varit rätt ledning med en entreprenör med förväntade professionella färdigheter i att styra underentreprenörer och utförande, så är våra handlingar fullt byggbara och vårt projektmaterial i kvalitet och omfattning på helt normalt nivå. Den där texten, först när jag hörde den tänkte, den där ska jag komma ihåg. Jag kommer få användning för den texten otroligt många gånger i mina projekt. Men så tänkte jag efteråt, det här är ett totalt misslyckande. Att jag ska behöva säga det här i slutet av ett projekt till någon som undrar varför gick allting åt pipan. Och så säger jag bara, men det var inte mitt fel. Det var alla andras fel. Det var den ena. Sen så som sagt så är Arkitema ett stort kontor som har mål, medel, strategier och värderingar. Alltså vårt stora mål är ju att vi vill skapa värden för vår kund, för vårt samhälle, och att vår arkitektur gör en skillnad för de människor som använder den. Och den är så nedbruten till något som är mål nummer 3 av 3. Nu här är bara ett utsnitt av vår strategi. Den är väldigt omfattande. Så mål nummer 3, det är ju faktiskt att vi ska göra det bästa möjliga beslutsunderlaget för kunden. Vi brukar ofta säga som arkitekter att våra hus blir aldrig bättre än våra beställare. Så varför inte göra våra beställare till de bästa beställarna? Det är ju en bra tanke. Men i det här stora arkitema så har det här blivit medel nummer 6 av 6. Det digitala system för simulering och visualisering. Det var lösningen på det man som beställare ville ha. Och mer digitaliserad rådgivning. Så tänkte jag själv när den här strategin presenterades, det kanske var lite för enkelt. Och igen, varför inte fråga beställarna? Så det har vi gjort.
Vi har skickat ut en enkät till, jag tror det är cirka 500 beställare, och cirka 120 av dem har svarat. Och det är så en liten, vi har frågat en arkitekt, ska han vara drömmare eller ska han vara jordnära? Ska han vara abstrakt eller konkret, kompromisslös, kompromissvillig, utmanande, pragmatisk, generalist, specialist, lokal, global, rådgivare, konsult, innovativ, effektiv, överraskande, förutsägbar, analog eller digital? Och där kan man säga att våran strategi svarar ju på den sista frågan här, att man ska vara digital. Så här får vi ett svar om det stämde. Vi frågar också om drömprojektet, unikt, igenkännbart och så vidare. Men jag går in på svaren här med en gång. Så kan ni ju se att de vill gärna ha en jordnära, konkret, kompromissvillig arkitekt. Han ska gärna vara specialist och ska faktiskt vara digital. Nu kan ni se de här vågorna som finns i bakgrunden av diagrammet. Det visar liksom var någonstans man har lagt sig. Och en aha-upplevelse här är att det finns ju alla slags beställare. Alltså, de är, det är inte bara, det finns bara en typ av beställare. Det finns otroligt många olika slags beställare. Så det finns faktiskt någon som har sagt att de vill gärna ha en drömmande arkitekt. Det finns någon som har sagt att de vill gärna ha en innovativ arkitekt. När de ska välja mellan innovativ och effektiv. Men det sista, ja, det här är drömprojektet. Det ska ju så vara unikt, lokalt, skandinaviskt. Och så tycker jag här, vill du ha det bästa eller snabbaste projektet? Det bästa eller billigaste? Det bästa. Och ska det skapa mervärde eller vara optimerat? Det ska skapa mervärde. Men alla de här frågorna var ju lite bundna. Och så gav vi till sist alla beställare möjligheten att skriva det som de tyckte var viktigast. Och det som var lite fascinerande, där stod det så i undersökningen, ni får gärna använda någon av de orden som fanns med i de tidigare frågorna. Men kan jag säga, vinnaren var faktiskt ett ord som inte var med i det, utan det var något helt annat. Så det en beställare framförallt ber om när han kommer till arkitekt, det är att få ett genomförbart projekt. Det låter ju lite grann som om man går in i ICA och ber om att få någonting man kan äta. Men ändå, det är väldigt en ögonöppnare tycker jag. Att det är faktiskt det genomförbara som en beställare ofta ber om. Och det kan ju vara, nu finns ju andra fina ord här som lyhörd, utmanande, innovation, hållbar, konkret, kvalitet. Men det här är ingenting som vi har redigerat eller tagit de som orden vi tyckte var viktiga, utan det här är direkt av 120 beställares önska om deras arkitekt. Men med det tänkte jag bara höra med vår panel. Vad tänker ni om det här? Om arkitekter som frågar byggherrar om vad är det egentligen ni vill ha? Vad tänker du, Lena? Det är väl väldigt bra att fråga det. Och om jag ska svara på den frågan så tror jag att man vill ha ömsesidig respekt, alltså för varandras kunskaper. Och det gäller åt båda håll. Vi som beställare måste ha respekt för arkitekternas kunskaper om gestaltning och lyssna på det och vara lyhörda. Men det måste också vara vice versa. Och vad med, nu har vi Sten sittande så här. Vad tänker du, Sten? Jaha, jag har jobbat med arkitekter ganska länge. Jobbade först med en arkitekt som heter Åke Beine. Kanske känner honom. Oj, det låter tjugo. Om du går in kanske. Här. Som var den första arkitekten jag överhuvudtaget jobbade med. Och han var den här mycket, mycket trevliga arkitekten. Mycket social arkitekt. Ja, han jobbar fortfarande tror jag. Jobbar på Tengbos. Och när han kom in i rummet, då var han väldigt dominerande. Alltså det var han, man kände i rummet att det var faktiskt han som bestämde. Jag är ju nyexaminerad från KTH, så jag reagerade ju på det och tyckte faktiskt det var väldigt, väldigt bra. Där visste man vem det var som bestämde i rummet. Och det är ju ett sätt att vara arkitekt, att vara den som bestämmer i ett projekt.
Ska fortsätta eller ska Men låt oss komma igenom till Sima också. Mm. Vad tänker du om själva upplägget? Jag har också jobbat som arkitektkonsult många år. Och nu är jag på byggherresidan. Och just arkitektrollen har jag funderat jättelänge på och har uttalat mig om det också. Vad jag ville säga när det gäller den här enkäten att arkitekter får olika uppdrag ibland från byggherrarna. Så det beror på vad du får för uppdrag, så ska du leverera eller har en inställning. Ibland ska man bara liksom vara en effektiv projekteringsarkitekt. Ibland ska man vara den här drömvisionären som hjälper. Men vad jag tycker en arkitekt generellt ska vara, tänkte berätta lite senare också om erfarenheter jag har haft när jag kom till byggherresidan och ville liksom hjälpa mina gamla kollegor att jobba på rätt sätt med arkitekter. Det är att en arkitekt har ju fantastisk möjlighet att bli verkligen beställarens höger hand om man jobbar på rätt sätt. Man ska förstå kundens affärer. Man ska vara rådgivande, kreativ och innovativ. Och så motivera hur, varför den lösningen man kommer med är bästa lösningen. Och det är jätteviktigt att hålla den här balansen. Jag brukar säga i vår bransch är fortfarande många frågor väldigt traditionella. Även rollerna. Det är fortfarande den här bilden att arkitekter under många år har varit den här konstnärliga rollen i byggbranschen. Och nu är det väldigt viktigt att man förstår alla andra kompetenser, man förstår affärer. Sen var det ju en del arkitekter som profilerade sig som den arkitekten som förstod affärer. Men det som jag upplevde när jag jobbade med de här typen av arkitekter när jag var på byggherresidan var att de nästan ville ta över och tala om för kunden vad kundens affär är. Det är jättekänsliga liksom gränser. Jag fortfarande tror att arkitekter har en väldigt viktig roll i den här samhällsbyggnadsbranschen och kan vara högerhand till beställare, men det gäller att förstå de här gränserna. Och du, Henrik, har du någon omedelbar reaktion här på? Ja, jag är ju byggare, entreprenör på Skanska och har jobbat ute i produktion och men nu senare tid också även lite som kan vi kalla det beställare med egen projektutveckling och just genomförbarheten där ute är ju, känner man ju igen att det är ju positivt att man kan få igenom och bygga det som ritas, och tyvärr så är det väl kanske inte så alla gånger men jag håller med här tidigare också, just det här komma in tidigt i dialogen med alla, även om det är tidigt skede och det är lite drömmande och skissartat, att man på något sätt har målbilden klar, hela gänget har målbilden klar, vad är det som är slutkunden och vad är viktigt för den, men också pengarna och genomförbarheten ute i projektet, så att man får med sig allting. Ja. Vad säger du, Anna? Du som har varit både på kommunen och nu som rådgivande konsult. Ja, men jag skulle nog säga att jag skulle se drömarkitekten som den som faktiskt kan och förstår de olika sidorna. Och att vi blir fler och fler som faktiskt flyttar stol, det tror jag är någonting som kommer göra att vi har möjlighet som arkitekter att bli bättre för våra beställare. Det skulle jag säga är kärnan. Och sen så tror jag också att det handlar väldigt mycket om det här att vara lyhörd. Det är ju en ständigt innovativ process. Och att som arkitekt vara duktig och spana framåt och hjälpa beställaren att liksom peka ut kärnvärdena så att de kan bära. Mm. Det tror jag är viktigt hos en arkitekt, att våga hålla i några viktiga saker och kunna vara liksom lättfotad däremellan så att man följer med. Mm. Jag bad er om ni kanske hade några bra eller dåliga exempel på det här. Vad tänker du, Lena? Har du någon erfarenhet av där det fungerat och fungerat bra eller mindre bra? Nej, inget. Alltså, jag tycker att det fungerar bra för det mesta. Vi försöker välja också med omsorg. Jag har ju nu en arkitekt och snart två anställda på min avdelning. Jag ansvarar för vår projektutveckling på HSB Göteborg. Och det är också för att kunna vara en professionell beställare. Själv är jag ingenjör, men så att jag behövde den också kompetensen på avdelningen och kunna liksom det här. Och vi tar ju fram en projektidé ibland själva, men också tillsammans med arkitekten, och att man alla har samma bild över vad det man ska skapa och sen kan
Så att om man har en riktig grund, och jag tror också att man ska ha en god relation och just den här förståelsen för varandra, så att man kan liksom ha respekt för att vi kan det här, vad våra bosparare och medlemmar, vad de efterfrågar, och vi behöver hjälp för att skapa det här goda boendet som vi vill ha då. Du nämnde tydlighet, Sten, att en tydlig arkitekt är en bra arkitekt. Gäller det i alla lägen? Ja, det kan man fråga sig. Men jag tänkte ha en liten annan infallsvinkel om det var okej. Jag var tidigare, det här ordet genomförbart, det tyckte jag var, det var väl ett riktigt, riktigt bra ord. Jag var tidigare chef på fastighetskontoret i Stockholm under ett antal år, och då hade jag den stora förmånen att få sitta i juryn för en av världens största arkitekttävlingar, nämligen den när stadsbiblioteket i Stockholm skulle byggas. Då skickade vi ut handlingar runt hela världen, jag tror det var 2006, och fick in nästan 2000 arkitekter som jobbar med det här. 2000 förslag på hur stadsbiblioteket skulle se ut. Jag satt själv där 40 timmar bara för att gå igenom handlingarna då, och det gjorde hela juryn också, och det var en minut per förslag i princip. Varje arkitekt hade säkert lagt ner 100 000, 150 000 kronor på att göra de där, en del betydligt mer. Det var jättefina handlingar som kom in. Men det jag slogs av då, och det jag även funderat på efteråt, är att var väl, alltså arkitekterna, det var ett värde på kanske 300 miljoner kronor som Stockholms stad fick in av arkitektvärlden för att hantera. Så det var ju skandal att det aldrig blev bygget, men det är en annan historia. Men väldigt många av de här förslagen, de var väldigt snygga, jätteprydliga, men väldigt, väldigt lätt att bara plocka bort, för de var inte genomförbara. Man hade inte tänkt sig in i oss som Stockholms stad. Man hade inte funderat riktigt på vad är det som är rimligt? Vad är det man kan beställa om man sitter som beställare i Stockholms stad? Vad är det för projekt som man ska ha? Vad är det de vill ha egentligen? Vi hade ju skrivit i förfrågan där att det skulle vara världsledande byggnad och allting. Det skulle matcha ihop med Asplunds fina gamla byggnad. Men man hade inte tänkt sig in i vad är det som är rimligt att bygga i Stockholm. Väldigt många kunde man plocka bort. Det tog inte ens en minut innan vi kunde plocka bort det, trots att de kanske lagt ner 100 000 kronor. Så genomförbarheten, alltså man, som arkitekt, man måste tänka in sig i hur ser beställaren på det här? Vad finns i hans huvud? Vad är det de kan beställa för någonting? Vad vill de ha? Så det är väl en liten sån sak. Men nu blev ju inte, av de 2000 i valet så fanns ju ett som inte blev genomfört. Heike Hernada, det var en tysk arkitekt, ett jättefint projekt, en vit fin byggnad, och vi hade ju flera projekt var ju faktiskt fantastiskt bra och hade passat utmärkt enligt min uppfattning. Men det hände saker och så blev det inget projekt, tyvärr. Men det är en annan skandal, kanske inte ska ta här. Jag har ju faktiskt ett väldigt gott exempel på, vi vann ju Kasper Salin-priset där tillsammans med Johannes Nolander arkitektur för vårt Studio 1, och det är ju väldigt nöjda boende, och vi har ju byggt och genomfört det, och där har vi också haft en process där vi har gnuggats mot varandra också och verkligen diskuterat lösningar och så, och väldigt engagemang både från oss och från arkitekten som har blivit väldigt bra. Men har det varit en process där ni har haft fokus på lyhördbarhet och genomförande tillsammans med arkitekten? Ja, vi har ju haft vi valde ju Johannes Nolander arkitektur, för vi visste ju också att han och hans team är väldigt bestämda i det här, liksom sina uttryck, och vi skulle ha in liksom vårt HSB, våra skallkrav som vi har och vår projekt i det. Det var har varit en väldigt intressant process. Vad sa du? Sima, du sa att du hade någonting mer på hjärtat. Jag tänkte berätta, när jag kom till Vikarsidan så brukade jag höra mycket om arkitekter. De är kaxiga, de vet alltid bäst och ändå är de inte lyhörda. De levererar inte som man vill. Och det här hörde jag jättemycket av ingenjörkollegor på Vikarsidan. Jag tänkte berätta om ett projekt jag har jobbat med, Stockholm Continental, där vi
vi gjorde ett arkitekttävling då med OMA, Foreign Office Architects och Snöhetta. Och OMA och Foreign Office Architects var för första gången med i Sverige för en tävling. Och det som jag upplevde liksom som en svensk arkitekt och den branschen vi hade, och egentligen problematik som egentligen svenska arkitekter har, att de ofta saknar förtroende från beställarna, och det gör faktiskt att de svenska arkitekterna inte kan leverera. Och det har liksom varit en trend som har förvärrat situationen för arkitekter. Nu är det inte så, för jag tror att nu har en fantastisk möjlighet att ändra det. Men när jag jobbade med OMA till exempel, det är ju kunskapen hos arkitekter som skapar förtroendet. Och ändå var de så lyhörda. Alltså, de levererade minut per minut när man frågade. De lämnar först en offert, bara så här mycket får vi betalt för att liksom göra den här. Men de verkligen levererade hela vägen, även om det kostade mycket mer. Och den kunskapen gjorde att vi hade förtroende, och de var ändå jordnära hela tiden. Och det har jag upplevt med många arkitekter, även svenska arkitekter. Det är inte så att de inte finns, men jag vill skicka med, det är skillnad mellan att vara kaxig och att vara kunnig och verkligen skapa det här, för det är ju återigen en balans som vi måste i våra roller hitta. Vad tänker du, Henrik? Ja, utifrån exempel, jag tänker på det här affärsmässighet och just genomförbarheten då, så tycker jag att vi har ett jättebra exempel nere i Malmö som heter Malmö Live, som ett konsert- och kongress- och hotellhus som ni kanske känner till. Och där var det ju egentligen att det här lite design to cost, design to build, att fundera lite på vad är det vi har för budget, med en arkitekt som på något sätt kommer in och försöker och förstår det. Man vill ha ett väldigt, inte mer, man försöker och på något sätt förstå vad är det som kostar i huset, och vi har en budget som ligger här, och tillsammans med arkitekten och alla andra försöker skapa det här huset så att vi verkligen kan leverera då genomförbarheten där, som vi också vann tidigare på, att det var ju som det var ju också en tävling där vi fick höga poäng för att det var genomförbart, trodde man. Och det blev också ett väldigt komplext projekt, extremt komplext projekt som vi levererade inom budget, som också väldigt ovanligt i på ett sånt komplext hus runt om i världen, har jag förstått. Så, och det är just den här förståelsen, tidiga mål, tillsammans, hela gänget, risker och möjligheter. Vi förstod beställaren och beställaren förstod oss, och arkitekten var med i det här och alla andra också. Så att ja. Ett väldigt bra exempel på en, alltså vända, okej, det här är framsidan, det här är superviktigt, vi måste ha något bra, men vad finns det bakom här, vad kan vi ha? Ja, men borta i bakom garderoben, vi behöver inte ha de här lyxiga grejerna här, det ska vara robust och hållbart. Ja, men då byter vi det mot råa betongytor. Ja, men det vill vi ha, och då blir det lite billigare, och så tog vi de pengarna och flyttade runt. Men Malmö Live, det är ju Schmidt, Hammer & Lassen. Yep. Som har ritat det. Kände du en skillnad att det var, nu blir det lite känsligt här, danska arkitekter som var på det projektet jämfört med de svenska som du kanske annars arbetar med? Vi har jobbat mycket i Malmö och Skåne med just danska arkitekter som designarkitekter, och sen har vi plockat in svenska arkitekter som bygghandlingsarkitekter då. Av olika anledningar. Och det har varit danska arkitekter som inte har funkat heller. Det är ett dåligt exempel där man fick byta ut arkitekten, för att det var också det här förtroendet att vi, alltså vad kan vi göra bättre? Vi kan vara kanske lite för tuffa, och det är vårt projekt, och arkitekten, inte släppa in arkitekten och vara kreativ i det. Men, och då får man något sånt där att man inte litar på varandra, och den händelsen var ju mer att man kom överens om någonting i projekteringen och åker till kommunen där arkitekten skickar fram några nya bilder som ingen hade sett tidigare.
Och då är det så här, bara rullgardin ner då, och det var ju fantastiskt, det var ju jättefina bilder såklart, men det var ju inte genomförbart. Och där lite så där, och det är inte bara felet med arkitekten i det fallet, utan det är ju på något sätt något som har skapats, att det är någon som är lite för stark, som driver det för hårt, så man måste hitta på grejer för att komma fram. Så att det är den här att lagom dragkamp med alla aktörer, så att man på något sätt, för då landar det någonting som blir genomförbart, och det blir, men alla kan inte få sina topp 10 prioriteringar, det funkar inte, för då blir det för dyrt och det kommer inte genomföras. Vad tänker du, Anna, är det någonting som våra byggherrar kan hjälpa oss arkitekter så att vi blir duktigare på att skapa genomförbarhetbara projekt? Alldeles säkert. Jag tänker ju väldigt mycket att det handlar, precis som du var inne på Simon, det handlar om att gå hand i hand genom projekten, och det är då som de stora framgångarna kommer. Och om jag tittar tillbaka när jag jobbade som då beställare av arkitekttjänster på kommunen, så tänker jag också att det som arkitekterna kan hjälpa till med är ju också att liksom zooma ut, att sätta det här avgränsade projektet som är liksom oftast beställarens uppdrag och perspektiv och utmaning, att sätta det i det större sammanhanget. Och om man som arkitekt kan kommunicera till kommunen det projektet i sammanhanget också, som generationsperspektivet, vad händer om 3-4 generationer, då blir ju det en framgång i konkurrens kanske med andra projekt i relation till kommunerna, att det hela tiden handlar om ett samhällsbyggande. Så att, och kunskapen är ju såklart grunden, det går inte att komma ifrån att det är det absolut viktigaste, både för det som är ens egen särkompetens och kunskapen om beställarens liksom affär och incitament. Vad var frågan? Nej, men det jag tänker på själv är att nu har jag jobbat en del år i Danmark, och där finns ju en tradition att ha en arkitekt på ett bygge, och nu tittar jag på Peab och Skanska då. Arkitekten ser faktiskt resultaten av hans eller hennes arbete. Och det är vi ju inte lika bra på i Sverige, utan där får man bara ett telefonsamtal om allting går riktigt, riktigt åt pipan. Annars så händer ingenting. Hur kan ni hjälpa oss med att bli duktigare till att det faktiskt är genomförbart det vi ritar? För det kan ju vara att vi inte har en aning. Alltså, vi är ju inte elaka arkitekter som gör att det är svårt att bygga. Det är ju inte medvetet destruerande handlingar vi skickar ut. Utan vi vill ju att det ska bli genomförbart. Hur kan man som entreprenör utbilda sina arkitekter? Hjälpa dem på vägen? Det som vi gör, tycker jag, bra nu, särskilt i projekteringsprocessen, det är ju att vi har heldagars projekteringsdagar där vi börjar tidigt morgon, samlar hela gänget, och sen har vi öppna platser på kontoret där man kan sitta hela dagen och jobba. Just att få korta kommunikationsvägar och diskutera, ta en fika och prata annat än jobb, kanske lära känna varandra och förstå det. Och samma sak ute på projekten, i alla fall nere i Malmö, så har vi fler och fler projekt där det finns fler platser än vad det finns människor där, så att det går att sätta sig där. Sen finns det alltid massa olika anledningar varför inte man kan vara där man ska ha sin dator och programvaror, och de är tunga och det är dålig uppkoppling och sådär. Men i alla fall under projekteringen har jag sett att det öppnas upp och att det ger sån mervärde. Jag kan säga att vid våra projekteringstider nu, ja, de nästan hälften, och de blir dubbelt så bra skulle jag säga, när man gör det och det får det att funka i den här processen, att man gör tätare möten. Men det är korta när man samlas allihopa och sen kör man arbetsmöten. Men ute i projekten, jag skulle ju tycka att vi skulle bjuda ut mer att komma så och öppna upp, att skicka inbjudan, det kan vi göra. Mm. Och sen så att tvinga kan man inte ha, men nästan egentligen att man på något sätt tillsammans lär sig, så att vi kan skicka en inbjudan och jobba lite så som vi gör i projekteringen, att man kan sitta där. Den som gör bygghandeln kan ju sitta på en plats där och jobba med det. Ja.
Simon? Jag vill ge min egen analys varför det har blivit så för svenska arkitekter. Dels tyvärr beror en del på utbildning och erfarenhet. Tyvärr i utbildningssystemet, det brukar jag prata med även KTH och Chalmers, att där borde man liksom ta in kurser inom konstruktion och även ekonomi som inte finns så mycket i arkitekturprogrammet. Sen är det så att på grund av det här missförtroende man har haft och att många väg- och vattenbyggare har hamnat på byggherresidan och entreprenörssidan, så rollerna har blivit för skarpa. Sen vill jag säga att genomförbart för mig är inte bara utifrån byggbarheten. Det handlar om ekonomiskt genomförbart. Egentligen inte ens beställare är kunnig i alla frågor. Så det handlar om att vi alla med olika kompetenser förstår att nu för tiden projektutveckling handlar om att man verkligen samlar alla kompetenser och verkligen diskuterar med varandra. Så jag tror att de flesta projekt som har lyckats med det, det är ju att man har involverat alla kompetenser. Och där kan jag säga från byggherresidan, projektledare måste vara jätteduktig. Man har sett att man fick olika leveranser från samma arkitekt hos olika beställare, så man ska vara duktig beställare. Men och det här med genomförbarhet, det handlar om att fråga och verkligen hjälpa arkitekten att titta på frågan. Som sagt, jag har jobbat en del i Danmark och nu är jag tillbaka till det här med produktionen då. Då satt jag på kontor där det var ett bygge, Operan i Köpenhamn, och så var det ett konserthus i Uppsala. Och i Operan i Köpenhamn, det var väldigt stort såklart, det satt inte jag på då. Jag satt med konserthus i Uppsala. Men på Operan, den bygget, där satt 50 arkitekter på byggarbetsplatsen. Och det är det man kallar uppföljning i Danmark. Och i Sverige så blev vi insläppta en halv dag i veckan på bygget, och så blev vi utschasade igen. Men tänk, finns det inte en risk att vi liksom utarmar vårt faktiskt kniv- och gaffelkunnande i hur man bygger hus? När vi projekterar, sen så gör ni resten. Nu fastnar jag lite i den här frågan, det får ni ursäkta. Sting. Just när det gäller Operan i Köpenhamn, den känner jag till lite grann. Den gick ju fullständigt åt pepparn ekonomiskt, så det kanske inte var en bra idé det där med 50 arkitekter på bygget. Nu vet jag inte hur det gick i Uppsala, det kanske gick bra där, eller? Det påstår de i alla fall. Det var så PM som var väldigt duktiga på det. Men jag är inne på lite samma sak som Sima var inne på, där med projektledarrollen, hur oerhört viktig den är för att få ett lyckat projekt. Arkitekten är ju jätteviktig också naturligtvis, men arkitekten måste ges möjlighet att lära känna sin beställare ordentligt. Och det projektledaren är ansvarig för, att se till att det verkligen blir en projekteringsgrupp som älskar sitt projekt, att man kämpar för det gemensamt och verkligen jobbar stenhårt ihop, att det blir den kulturen i hela projektet. Vi ska alla göra allt vi kan för att det här ska bli ett bra, lönsamt, genomförbart projekt. Jag tror det ligger väldigt, väldigt mycket i den kulturen att få till det på det sättet. Sen arkitekter, finns ju massor med duktiga arkitekter, det finns massor med dåliga arkitekter, men just att få till den här gruppen är ju superviktigt för ett lyckat projekt. Ja, det tror jag också, att man har en stark projektidé som man liksom har ett gemensamt mål över vad det är man ska skapa. Så att man jobbar för det hela tiden och att man har förståelse för varandra. Att man har förståelse för att man måste få ihop den här projektekonomin samtidigt som man måste få till ett vackert gestaltat hus. Så att alla får bidra på något sätt till sitt och sin kunskap för att få ihop helheten. Men med det Kasper Salin-pris som du fick för projekt, hur... De har varit mycket på plats kan man säga. Men hade ni internt formulerat ett högt flygande mål för att liksom nå den vägen? Eller hur var processen innan ni anlitade en arkitekt? Ja, alltså vi har ju höga ambitioner med alla våra projekt. Men vi har två projekt i samma område med samma grundprojektidé. Och nu är det andra huset färdigställt i år, ett år senare. Så att, och båda blir väldigt fina på sitt sätt. Men det är ju en stark formulerat också. Att man skapar den här relationen och diskussionen om vad det är. Och att man måste ha respekt för varandra. Det är det här
hela tiden och komma tillbaka till det. Mm. Och också sen när man väl ska bygga huset då, att det inte blir något annat än det som var gjort från början och de här visionerna och så. Det kan ju se jättefint ut och låta jättefint, men om man inte är med hela vägen, och också tycker jag att det är viktigt att arkitekterna får vara med hela vägen, att man inte kanske byts ut då, för då kan det bli något annat som står där senare. Mm. Vad tänker du, Anna, om det här med att bytas ut eller inte? Men det tänker jag också. Ju fler faktorer som förs in i processen som vi ska behandla, och även om det går väldigt fort idag, så i alla fall om man tittar på planprocessen, så tenderar det att bli ganska långdragna processer. Och att då ha ett antal nyckelpersoner som står för kontinuiteten, det skulle jag säga, det är ju den största kvalitetssäkringen för projekten. Så att jag tror att det otroligt mycket värt att försöka bli goda vänner från början, så att man kan hålla varandra i handen hela vägen. Rent ekonomiskt tänker jag att man har mycket att vinna på det, och kvalitetsmässigt tror jag nästan att det är avgörande. Mm. Men i era organisationer, finns någon planer om att ta in arkitekterna tidigare än ni gör nu? Vad menar du med tidigare? Innan ni har formulerat, du säger att vi ska vara duktigare på ekonomi, men innan ni formulerar ekonomin i ett projekt. Det var det jag sa. Alltså, jag måste säga, ibland när jag får fråga från mina kollegor, vilken arkitekt tycker du passar det här uppdraget? Det är ändå lite nischer också hos olika arkitektkontor, vad de är duktiga på. Jag tycker definitivt att arkitekter ska komma i tidiga skeden, där man formar affären. Ofta när man, vi som gör på Peabo så mycket markanvisningstävlingar nu, det är ju jättemycket som man sätter på när man ritar upp. Ja, självklart. Så samarbete, och jag tror faktiskt arkitekten är den första som kommer in när beställaren. Och då handlar det om att man förstår vad är nyckelfrågan för beställaren. De duktigaste arkitekter jag har jobbat med, det är de faktiskt som förstår väldigt tidigt vad affären är, vad är viktigt för den här, vad är det den här beställaren vill åstadkomma med det här? Är det någon profilering? Är det någon ekonomisk nytta i max? Eller det finns ju olika projekt. Och då de förstår det och sen kommer med någon innovativ och kreativ idé och verkligen formulerar det som det är affär, men ändå kommer den här konstnärliga kreativiteten i det också. Mm. Det tycker jag är en duktig arkitekt. Och vad tänker du, Lena? Är det lite, har ni samma inställning? Ja, vi har samma, och arkitekten kommer in i väldigt tidigt skede och är ju, ibland formulerar vi en projekt, alltså det beror ju på, men vi tar ju in en arkitekt väldigt tidigt. Tidigare går ju nästan inte att få in. och där är det ju, jag tycker ni är, alla arkitekter är ju väldigt duktiga på att sälja in sig i tidiga skeden till beställare, och sen så får jag väl symbolisera någon produktion här då som tycker att det är, och ser upp till er att ni kommer in så tidigt, för det är ju där som jag skulle också vilja vara, just för att på något sätt tillsammans få det här genomförbart. Alltså det behöver inte vara att man behöver vara en tråkig entreprenör som förstör den här fina visionen, men på något sätt att göra de här smarta valen, de här måtten som kanske inte spelar någon roll i något gammalt eller något trapphus eller något schakt eller någonting, men så att man får det så att det blir kostnadseffektivt. För det som vi kan bistå med, det är ju att vi kan bygga och genomföra det. Det kan ju inte en arkitekt göra, och det är inte ert uppdrag heller, så att säga. Ni kan ju säga att det här är ekonomiskt bra eller inte, men här kan vi ju gå in oavsett i Skanska eller någon annan, men att man tillsammans på något sätt ser den här målbilden och tillsammans gör det så att det blir så att vi uppfyller de här målen som är satta. Mm. Men det är ju också viktigt för oss som en ren beställarorganisation att om inte vi sitter på den kunskapen själva också, tar hjälp av entreprenörer i tidigt skede, så att man just inte hamnar i det här att om vi hade haft en halv meter mer eller mindre här, så hade det kostat väldigt mycket mindre att bygga, alltså på sådana här saker som kanske inte spelar någon roll för gestaltning och annat. Mm. Så att man tar tillvara på varandras kunskaper och kompetenser. Men tänker ni så att nu när vi gjort den här enkäten så är ju beställarna väldigt tydliga med vilka önskemål de har. Är det lätt att formulera era drömmar för era arkitekter när ni möter dem i de verkliga projekten?
Ja, man har en liksom, tydlig bild och vision, eller i alla fall, eller gör det tillsammans, alltså ta fram den här. Men jag tror det är viktigt att ha en stark projektidé, vad den nu ska vara. Liksom, om det ska vara att det här, och vad det är som är viktigt, och att alla har samma bild. Så då... Men det är ganska svårt också. Jag funderar lite på det du sa, det här med om man tappar byggkompetens som arkitekt. Alltså utvecklingen går ju lite så att det blir mer, fler och fler specialister i projektering. De fokuserar, det är plåtkonsulter och det är alla möjliga typer av konsulter. Och sen blir det inte så mycket kvar av de här tekniska bitarna. Jag upplever många som inte har kunskap om att rita det svåraste snittet. Mm. Utan man tar mitt i fönstret, för där är safe, där det är klara. Men just i hörnet där, det är skitsvårt. Mm. Då struntar jag och ritar den. Och sen skickar man ut handlingarna och sen så står snickaren där och sen shit. Och sen så regnar det in och sen undrar alla, vad fan, varför blev det så här? Mm. Så att det är ju på något sätt att det är ju ett val man får göra. Vill vi vara där eller vill vi vara där? Och då måste man ju på något sätt ta det steget. Ja, men fan, vi ska bli jävligt duktiga. För om man är duktig i det, då tillför man värde och då kommer man in i det skedet. Mm. Så varför inte jag är med mer i tidiga skeden? Det är kanske svaret på det. Men är inte det svaret på den här frågan, tänker jag, att om det ska bli mer genomförbart, då behöver vi alla som är med i de tidiga skedena också vara med i närmare genomförandet, så att man får den här loopen liksom, och kommer tillbaka. Ja. Sima ville säga någonting innan vi... Nej, nu tappade jag tråden, för jag fastnade på dem. Jag tänkte att vi skulle ta fram den här bilden för Mentimeter där. Okay. För jag tror koden försvann. Jag vet inte så många som har sett den ens. No. Det är fler som har kommit där lite senare än när vi började. Så om ni alla som vill nu går in på er telefon på den här hemsidan så finns, och knappar in den här koden, så får ni lite frågor som är, eller min drömbeställare är, så får vi svara lite tillbaka, tänkte jag. Och under tiden som vi gör det så tänkte jag höra om det fanns någon som hade frågor här som ni vill ställa till panelen, så kan vi passa på. Är det någon som vill ha en fråga? Ja, jag kommer fram. Ja. Hej, jag heter Saga Hellberg och arbetar på föreningen Byggherrarna. Och då tänkte jag ställa en fråga så här. Har ni sett någon skillnad att jobba som arkitekt mot de beställare som är våra medlemmar, det vill säga de som bygger och förvaltar och äger sina bostäder, eller de som är som Skanska och Peab som bygger och säljer? Är det någon skillnad? Alltså nu har jag ju jobbat till Stens tidigare firma, som Akademiska Hus, som så har väldigt långsiktiga, också jobbat både med Peab och Skanska, som både kan vara kort och långsiktiga. Alltså det är ju bägge delar där. Men alltså min erfarenhet är man bara tydlig från starten, Så är det ju inga problem. Bara jag vet vad dagordningen är. Vet jag att det här ska kunna skrivas av på 2 år, så vet jag att det är en värld. Ska det skrivas av på 25 år eller 50 år, så är det en annan värld. Problemet är om man inte är tydlig. Om man försöker låtsas att man har ett 20-årigt perspektiv, men egentligen har ett 2-årigt perspektiv när vi kommer längre fram i projekteringen, så blir det ju ett problem, för då har vi ju gjort fel från starten. Det är svårt att lösa, och då blir man ovänner och allt möjligt. Men så länge våra beställare är tydliga med oss, så kan vi också leverera lösningar som funkar för det som behövs. Det är min erfarenhet. Var det någon mer som hade en fråga här som vi tar innan? Nej? Jag tänkte vi ser bilden här bakom, tycker jag. Vad tänker ni i panelen på de här orden? Modig lyser väldigt högt. Yes. Ja, som sagt var, jag jobbade på Akademiska Hus under många, många år, och vi fick fram beslut på projekt uppåt 13-14 miljarder kronor. Vi var väl en av Sveriges största byggherrar under många år och är väl det fortfarande. Där har vi skapat ett antal väldigt fantastiska projekt. Gert Wingårds vad heter det? Aula Medica i Solna. Vi har Musikhögskolan AIX, fantastiska musikhögskola vid Vallala vägen. Vi har Utopia studentbostäder inne på KTH som är jättefina. Vi har nya arkitekturskolan på KTH, Tamvidegårds, jättefina projekt.
Och jag funderade på vad är det som har gjort de där projekten så väldigt framgångsrika, så väldigt, väldigt bra. Det var, vi vann ett Kaspi Salin-pris också på en av de byggnaderna. Arkitekterna i sig, de här arkitektbyråerna, de är väldigt, väldigt olika till sitt sätt att vara, till sitt sätt att agera, till sitt sätt att möta press och till sitt sätt att rita och allting. De jobbar på väldigt, väldigt olika sätt, men alla de fyra är fantastiskt duktiga. Men där har vi som beställare, jag vet inte om det är modigt eller inte modigt eller någonting, men vi vill i alla fall ambitionen att de fantastiska arkitekterna som finns, de ska inte alltid göra som vi som beställare säger, utan de ska leverera det vi vill ha istället. Och det är inte alltid samma sak. Och det gäller att ha en väldigt, väldigt kompetent arkitekt för att kunna förstå vad är det beställaren vill ha. Han säger ju faktiskt inte riktigt det, men det är nog det han vill ha. Då gäller att det är rätt det de gör. Lite så. Då är man modig. Det bara förlängde. Det bästa kommentar jag fått på ett projekt var en beställare som sa: ja, men det här var ju precis det hus jag inte visste jag ville ha. Det var väldigt. Men jag vill säga att nu nämner vi många landmarken, och jag tycker inte egentligen, självklart som arkitekt vill man ju rita en landmarke. Det är ju dröm. Men för mig en bra arkitektur är inte bara de landmarkebyggnader. Att kunna är väl liksom, vi jobbar nu på Peja Bostad mycket med arkitekturfrågan och strategin och vad är en hållbar arkitektur i ett profilprojekt eller i väldigt låg standard bostäder i förorten. Och det handlar om att verkligen vara duktig på att leverera med den ekonomin, att veta vad är ekonomin i det här projektet och hur vi kan skapa en bra arkitektur. Så jag hade önskat att vi pratade mer, för att de projekten är många flera än landmarkeprojekten. Då skulle jag vilja tacka allihopa för den här framställningen, tänkte jag. Och jag tänkte att de här slidesen som jag har haft, de kommer vi lägga ut på våra sociala medier. Så om ni vill se, i början visade vi också resultatet från beställarna, hur en drömarkitekt ser ut. Så att vi kommer att lägga ut det. Så att ni som missade det kan gärna gå in och kika. Vad vill beställarna ha av en arkitekt idag? Är det något mer som vi säger? Nej, vi bara säga tack till vår fantastiska panel. Ja, tack så jättemycket. Tack.